Den bosnienserbiske presidenten Radovan Karadzic är på väg bort från makten. Men det är ännu oklart hur mycket som är en skenmanöver för att tillfredsställa omvärlden. Bosniens samordnaren Carl Bildt försöker klarlägga situationen. Sent igår kväll meddelades i serbisk tv att Radovan Karadzic lämnar över sina uppgifter som president till den hårdföra professor Biljana Plavsic. I would like to address this few sentences to the world to see what's going on this territory. Men bytet av president skulle kunna vara en skenmanöver. FN och NATO vägrar ju att förhandla med den misstänkte krigsförbrytaren Karadzic, och det är oklart vem det är som har makten idag. As you've seen, the outcome is that Dr. Karadzic has, if you like, taken retirement, or he'll step out of his political functions as a leader, which is what we had demanded under the terms of Dayton. Samordnaren Carl Bildt reser nu i skytteltrafik mellan Pale och Sarajevo för att få klarhet i frågan. Efter ett möte idag med det bosnienserbiska parlamentets talman uppges att Karadzic tycks ha lämnat offentligheten. It's a major step forward. We think it's the beginning of the end of Karadzic's political influence. Men det finns de som är skeptiska. Avhoppet skulle kunna betyda att Karadzic nu får en möjlighet att fortsätta motarbeta Daytonavtalet utan att själv stå i rampljuset. Carl Bildt ska enligt uppgift idag ha fått muntliga garantier att Karadzic verkligen lämnat scenen. Men en av Bildts medarbetare säger att det inte räcker. Bildt vill se en formell skriven avskedsansökan från Karadzic. Vänsterpartiet avslutar idag sin kongress i Södertälje. En kongress där partiet blivit feministiskt och där tidigare avhängda kommunismen åter dykt upp. Under 5 dagar har Vänsterpartiet bland annat bestämt sig för att hårdbanta försvaret, förkorta arbetstiden, kalla sig feministiskt och stå fast vid marxismen. Kongressen har skjutit partiet åt vänster, och det oroar de som vill samarbeta med andra än Socialdemokraterna. Men de höga opinionssiffrorna lyfte ändå stämningen, även om betyget på kongressen varierade. En stark 3. Varför det? Ja, för det första då, det negativa som jag ser det är väl att vi har diskuterat för mycket formuleringar, för mycket programfrågor. Jag tycker vi har tagit fel beslut i feministfrågan. Och därför måste man naturligtvis dra ner poängen lite grann. Jag tycker att det som har varit här, de diskussioner vi har haft här, har varit väldigt bra. Och det har fungerat bra. Det är en 5. Nu blev det ju inte så som vi hade tänkt oss. Vi hade ju tänkt oss att avhandla också näringspolitik och miljöpolitik. Det hann vi inte med. Det var en miss i planeringen för partiledningen. Och där självkritiskt det blir en 1. Ja, om du vill ha den här relativa betygssystemet, som jag i och för sig är skeptisk till, men får jag väl sätta en 3 då? Det blir en 5, och det motiverar jag med att det är, känns här, tycker jag, i stämningen att det är en rörelse som har medvind. Och nu återstår bara för ombuden att åka hem och agitera för att bryta kapitalets makt. Ingen behöver nog tveka om var partiet står i svensk politik. 3 personer med anknytning till Hells Angels häktades idag i Ängelholm. Männen är misstänkta för olaga vapeninnehav. De greps i samband med polisens razzia i torsdags mot Hells Angels lokaler i Åstorp. Den MC-karavan med medlemmar och anhängare till Hells Angels som trots förbud körde genom Helsingborg igår har anmälts för brott mot ordningslagen. Polisen vill få de oklara tillståndsreglerna prövade. Karavanen igår genomfördes utan intermezzon. Flera tusen barn i Sverige antas ha fått glutenallergi i förtid på grund av den höga glutenhalten i barnvälling. Landets barnläkare överväger nu att ändra kostrekommendationerna för spädbarn. Risken är 40 gånger större för ett svenskt barn som för ett danskt att få glutenintolerans eller celiaki. Tunntarmen slås ut och kan inte ta upp näring. Det är främst den höga glutenhalten i den svenska vällingen som är orsaken, visar bland andra en dansk-svensk studie. Så det är väldigt högt innehåll. Vi får en chockdos när det blir en högt dos mängd. Från 6 månader så använder man då sempervälling nummer 2.
som är då gjord på havre och vetemjöl. Och det är ju då med glutenhalt i den här. Och då kan man ju använda då Findus också om man föredrar det. De här råden från barnavårdscentralerna som ges i största välmening innebär i praktiken att barn från 6 månader får en chockdos av gluten. Ofta utan den skyddande effekt som man idag vet att amningen ger. Och när man sätter in gluten i stor dos hastigt då, som man gör i Sverige idag, så finns inte de här faktorerna, dämpande faktorerna, med i spelet. Därför får man genomslag i sjukdom. Man får utveckla celiaki ganska fort då. Det är ett jätteexperiment kan man säga, som i de allra flesta fall skulle sannolikt accepteras som vetenskapligt bevis för att man lyckades, så att säga, höja incidensen. Glutenhalten i svenska vällingar fördubblades 1982. Nästan direkt efteråt märktes en trefaldig ökning av antalet celiakisjuka barn i Sverige. Självklart så blir vi väldigt oroade. Och skulle det vara så att det beror på den maten som vi gör, så skulle vi vara väldigt olyckliga. Och genast ändra så som forskningen kommer fram till att så här ska det vara. Men forskarna har hittills avvaktat. Svenska barnläkarföreningen, som ger råd åt barnmatsindustrin, har till och med framhållit det som en fördel att man provocerar fram sjukdomen tidigt. Vi provocerar fram den här sjukdomen tidigt när vi vet att den ger tydliga symptom och därmed också kan börja behandla den effektivt. Men kritiken inom barnläkarkåren har varit massiv, inte minst efter nyheternas larm i höstas. Det är ju ändå i det här fallet då föräldrarna som är individens företrädare som måste få välja, göra det här valet om de vill utlösa celiakin. Vi vet inte, den kan ju, det här enskilda barnet som har den här benägenheten behöver inte utveckla celiaki alls. Eller så dyker den upp då vid 15 eller 30 eller 50 års ålder. Trycket på barnläkarföreningen och barnmatsindustrin är stort. Med all sannolikhet kommer man att tvingas sänka glutenhalten i svensk välling ganska snart. Mötet av Sveriges många glutenallergiska barn i Kalla fakta ikväll klockan 21.20. Israel utlyste idag det största säkerhetspådraget under sin historia som svar på ett hot från Hamas. Tidigare veckan skottskadade och grep israeliska soldater en av grillorganisationen Hamas högsta militära ledare, Hassan Salameh. Han anklagas ligga bakom 3 svåra sprängattentat i Israel tidigare i år. Idag var det kommunalval i Sankt Petersburg. Valet anses vara en viktig mätare inför det kommande presidentvalet i Ryssland. Valet till borgmästare i Sankt Petersburg kallas för opinionens lackmuspapper inför presidentvalet i Ryssland. Eftersom favoriten, den sittande liberale borgmästaren Sobchak, jämförs med president Jeltsin, granskas just hans resultat noga av politiska bedömare. Jeltsin upprepade idag att med risk för sitt eget liv resa till Tjetjenien för att mäkla fred där. Och det ses av vissa som ett desperat försök att vinna röster. Minst 30 människors liv har de senaste dagarna krävts i striderna mellan indiska säkerhetsstyrkor och rebeller i Kashmir i norra Indien. 16 pakistanier sköts av säkerhetsstyrkorna när de försökte ta sig in i Indien för att ansluta sig till rebellerna. I nära 50 år har Pakistan och Indien stridit om kontrollen över Kashmir. Den man som igår försökte mörda Turkiets president Süleyman Demirel är en välkänd islamistisk fundamentalist. Han har i förhör sagt att han vill mörda presidenten i protest mot den turkiska militärens samarbetsavtal med Israel. Rapporterna om björnen som tycks föredra bebyggelse istället för de stora skogarna, de fortsätter att strömma in. Här har vi bilder från när han var i Östervåla i förra helgen. Vid 16-tiden idag sågs han i en kohage på Västra Adelsö i Mälaren. Hans vandring fortsätter alltså allt närmare storstan. Att en björn befinner sig så här långt söderut är något av en zoologisk sensation. Det har inte skett på över 100 år.
Det har varit kallt idag, Madeleine, eller hur? Det kan jag hålla med om. Och på tal om temperaturer så har forskare faktiskt precis lämnat in en rapport om fjolårets medeltemperatur. Det var det varmaste året sedan man började göra regelbundna mätningar för ungefär 130 år sedan. Medeltemperaturen den var 15,39 grader. Men man ska också komma ihåg att det är bara tiondels grader som brukar skilja åren åt. Och lite varmare hemma skulle inte skada, och hur det blir med det får ni veta strax. Vi är tillbaka med nya nyheter klockan 22. Titta då! Vädret i samarbete med Skandia. Ja, även idag så har det varit kyligt på många håll runt om i landet och dessutom ganska så blåsigt. Och det är stora temperaturkontraster i Europa just nu. Den riktigt varma luften, nästan tropikluft, hittar man över de östra och mellersta delarna av Medelhavsområdet. Och den sträcker sig upp i en flik genom Polen och östra Tyskland. Och i gränszonen till den betydligt kallare i norr så ligger nu en frontzon genom landets södra delar bort mot Norge. En annan frontzon sträcker sig samtidigt genom Tyskland, ner genom Frankrike och bort till Mallorca. Och den begränsar den lite kallare luften här ute i väst. Och de här två frontzonerna kommer nu slå sig samman och ge tidvis rikligt med regn i landets södra delar under morgondagen. Och i samband med såna här stora temperaturkontraster så är det också bäddat för kraftiga åskoväder. Och imorgon bitti så regnar det alltså tidvis mycket kraftigt, framförallt nere i Skåne. Lite längre norrut ligger ett annat försvagat nederbördsområde, men i övrigt i huvudsak uppehåll och tidvis en hel del sol i landets nordligaste delar. Men på sina håll mycket kallt med flera minusgrader. Nederbördsområdet rör sig under förmiddagen långsamt upp över Götaland och det kan alltså på sina håll förekomma inslag av åska. Det blir dessutom mycket blåsigt med kulingvindar på mellersta och norra Östersjön. Svealand och stora delar av södra Norrland får i huvudsak omkring halvklart. Däremot längre norrut tidvis en hel del sol och övervägande klart väder. Och vad gäller temperaturerna så kan Öland och Gotland få ta del av den här riktigt varma luften med upp mot 15 grader. Men i övrigt mellan 10 och 12 i landets södra hälft och längre norrut mellan 4 och 8. Även under tisdag så ligger nederbördsområdet kvar över landets södra delar, men det har försvagats och vindarna längs hela Östersjön har också avtagit. I norr så ger en högtrycksrygg övervägande vackert väder och det gör den även under onsdagsdygnet. Och frontzonen den förskjuts bara något längre söderut. Och vad gäller prognosen till på torsdag så är den något osäker, men troligtvis så rör sig ett nytt nederbördsområde in över landets södra delar och ett annat kommer beröra mellersta Norrland. Ja, det här var allt för tillfället. Vill ni så ses vi igen i sena nyheterna. Hej så länge.